Du tittar på Vakna med Energy. Swedish House Mafia, Martin Björk, Jakob Ökvist, Isabella Fröberg. Vad var du på väg att... Jag hamnade i ett läge där jag kom på mig själv. Hade jag inte sagt det där precis? Sa jag Swedish House Mafia två gånger efter varann utan att fatta det? Men det gjorde jag inte. Det gjorde du inte. Nej, det gjorde jag inte. Han var naken. Han hade en hjälm, va? Ja, men han var ändå naken. Alltså. Men snacka om att gå all in. Han är lite rädd om frisyren. Han heter Robin Stjernberg! Men lägg av topplurarna! Kan man köra utan lurar? Ja, det kan du också göra. Nu har vi Kim här. Rädd för frisyren. Ja, jag tänkte. Eller det är ju du som alltid tror att du har rätt. Nej, han tror alltid att han har rätt. Det är det som är nackdel med Martin. Oh. Men som sagt då. Dricker inte Jakob kaffe? Shit vad gay. So let's get undressed. 'Cause you look a little lonely. I'll make you scream. I'll make you laugh. Ciao Bella, tycker du som jag om romantiska middagar, mysiga hemmakvällar? Ja, jag för första gången såg han så var det ju, ja, han måste jag ta hand om. Han var en riktig, riktig tönt. Oj då! Oj, oj, oj. Ja. I don't get it, I'm not drunk. A million people in the place but you're the one that got me like, how my name is. Jag tycker Jakob är en mycket, mycket bra kompis som hjälper en och står upp för en faktiskt. Jag gillar Jakob, han är bra. Blir du lite rörd nu, Jakob? Men han är förvånad. Vad roligt. Jag tänkte att han har tappat det helt, han säger 9 gånger. Sa du ja varje gång också? Jag är här. Ja, jag försökte. Till slut var jag nästan lite sur. Bara, ja, jag går morgon. Han måste ju ha pajat ett och annat förhållande också. Bara, älskling, måste du hålla på med den helikoptern jämt? Hela tiden. Förstår du hur mycket han måste ha tränat? Eller när hon säger, älskling, kan inte du göra helikoptern? Och han går och hämtar helikoptern. Hon bara, nej, inte den helikoptern. Hur många tjejer nu som ber killar göra helikoptern? Och så här, jag tycker det är lite härligt. Jag tror inte det. Ja, det är inte majoritet. This is fucking awesome. Live i Kanal 5 och på radio. Vakna med Energy.